I dagens program träffar vi några av de största namnen som är med när Nordic Masters of Poker drar igång med sitt main event. Vi träffar main events enda startande tjej och vi arrangerar uppföljningen till succé-eventet från Sundsvalls Nordic Light. Efter en bejublad tävling uppe i Sundsvall för några veckor sedan så kör vi nu en repris här i Stockholm. Vi kallar den för Stockholm Spring Heads Up Challenge. Vi har fyra stycken mycket intressanta spelare som gör upp om titeln idag. I stol 1, vem har vi här? Simon Lindell, Nicka Dubban. Jag är helt klart fisken i detta sammanhang. Jag är underdog, men jag gillar att slå underläge, så chansen finns. Så har vi nästa spelare i stol 2, vad heter du? Anders Dahlin, Nicka Ralfson. Slår du Dubban? Det blir nog tufft, men jag ska gärna en god match i alla fall. Spelare i stol 3, vem är du? Niklas Martinsson, även känd som Plåt Niklas. Kanske inte så känd som de här ståfräsarna på Svenska Spel, men det ska nog vara en chans. Spelare i stol 4, presentera dig. Viktor Jensen, nickar jordgubban. Har du spelat mycket på Svenska Spel? Ja, det skulle man kunna säga. Du tror du har en chans mot Plåt Niklas här? Ja, jag är het nu, så jag har 80% chans. Ja, det är bra. Lycka till. Jag är korthet på den här linan kan jag säga i alla fall. Nej, jag får berätta. Jag tror inte du har kung. Så jag hade bara ett färg idag. Jaha. Jag var för feg och bättre tal. Jag fattar vilken hand jag hade. Du kommer undan billigt om, vet du. Gör det. Fan. Såg du luftchecken? Anders, vad hände här nu? Ja, jag hade lite övertag mot Tuba, men han kom i kapp och sen... gjorde jag en lite halvkall bluff på river kanske. Jag var tvungen att reppa S1. Och han gjorde väl en ganska bra herosyn där. Var det en checkbluff du gjorde där? Ja, det är en patenterad grej. Jag har övat mycket på checkbluffen. Du hade topphår inför river. Det kom ett S. Och du checkade? Ja, och jag visste att Ralfroff är sugen. Han såg sugen ut, jag visste det. Så ja, han ställde och snappade av det. Den andra semifinalen är klar. Viktor, jordgubban, Jensen, vad hände här? Nej, han hade jävla flyt alltså, tycker jag. Hade du inte övertagit ett tag där? Ja, jag vet inte. Det gick jävligt fort allting. Jag kunde inte tänka på så mycket. Niklas, det är stort för dig. Ja, alltså ska man spela mot en sån här stor fräsa så får man ju ha lite moves. Jag, vid två tillfällen så checksynade jag helt tom ur position för att sen ta hem floppen på river då. Ja. Och ja, sen fick man in det som 97% i favorit. Ja, det... med 10-10 mot 10-9 off. Så att där sprang han in i betongen. Vad tycker du om det här tillställningen? Jättekul. Jättekul att kombinera live och online. Mm. Idag startar main event på kasinot. Känns det som det har varit bra vecka hittills och kommer det bli bra helg? Jag är jättenöjd med veckan som har varit och vi kommer fortsätta köra stenhårt i helgen. Får önska killarna i finalen här lycka till. Det är väldigt viktigt. Hade du om dem då? En hjälteshow! Jag såg det, jag tittade på han. Jag får ta på solbrillan. Om jag synar nu ser det ut som jag har en 8, va? Om jag slår om, då ser det inte riktigt ut som jag har en 8. I call. I check it. Oj då, jag synar du. Nej! Det var min 35, det var min... Ja, grattis. Fan, vilken sjukkamp. Ja, han var bra spelat. Jävlar. Ja, jag tyckte jag spelade nästan till perfekt faktiskt. Det var... Andra kanske inte hade fått in allt där. Han var riggad flopp. Kändes det okej ändå, Niklas? Ja, självklart. Kan inte göra något där. Bra spelat ändå. Tack. Simon, grattis till segern. Ja, tack så mycket. Mm. Har man flyt så har man. Ja, det är bra. ...64 spelare anmälda till Nordic Masters Main Event. Ramsey, Lasse är på plats. Hur mår du? Jo, det är bra. Lite tidigt för min del. Men
kämpigt för några andra i fältet också tror jag, men vi värmer igång. Det är kul att spela på hemmaplan tycker du? Ja, det var ett tag sedan nu. Det är inte så ofta det blir Cosmopol längre, men det är kul att komma hit och se alla gamla ansikten. Ja. Det är klart. Du hade ju en jättestor fin seger ganska nyligen. Har det sjunkit in än? Har det lagt sig? Har det ändrat någonting för dig? Ja, nej. Jag har inte, faktiskt inte tänkt så mycket på det själv. Det är mest andra som säger grattis för det hela tiden som inte träffat mig efter det. Men det är klart, du sitter i ryggmärgen. Det är jävligt skönt. Så, självförtroendet är med. Så. Lycka till, Ramsi. Ja, tack så mycket. Vi har en tjej i dagens startfält, Magdalena Indebito. Hur mår du? Jag mår bra. Det är jätteroligt att vara här. Det är mycket folk. Det är många man har spelat mot tidigare. Det är kul. Ja. Mm. Vad var det som fick dig att komma hit? För jag vet att du tvekade lite. Jag tvekade lite grann, men min man och mina barn, de är så ivriga påhejare. Jag fick ett mess. Gå och spela nu, mamma. Gå och spela som min man också. Så att, då kände jag att nu kör jag. Det blir bra. Jättebra. Jag tror att jag är liksom typ den enda här som har en partner som säger, gå och spela nu. Så kan det nog vara. Hur är det med ditt bord? Är det tufft? Det är trevligt. Det är trevligt. Det är bra. Det är viktigt också. Mm. Mm. Lycka till nu, Magda. Mm. Nu är satelliten igång inför årets poker-DM online och 21 mästare ska utses. Du kan också vinna ett säte till poker-SM online 2013 som avgörs i höst. En ranking, 4 turneringar, 21 mästare. Vi kör middagspaus, dag 1 main event under Nordic Masters. Och jag pratar med vinnaren av första eventet, Micke Trenek. Hur mår du, Micke? Jo, jag mår bra. Kul att det blev vinst i 5K-turneringen där i tisdags, eller onsdags. Mm, det var ju rätt bra startfält, 110 startande tror jag. Var det något speciellt som hände som gjorde att du vann? Fick en bra start, fick ta några potter när jag låg marginellt efter. Men ja. Kunde förvalta de chipsen bra och spela rätt aggressivt rakt igenom. Igår var det Omaha, det är inte riktigt ditt game. Då var Niklas Nordblom. Funderar du på att bli bättre på Omaha och vara med i sådana turneringar? Ja, det vore kul. Jag får väl testa det någon gång framöver. Ja, just det. Och idag är det main event. Har du fått en bra start? Fått en okej start. Vunnit lite potter. Förlorade en 25 kvot med sätt i kungar, så det var lite trist, men har strax över startsträck i alla fall. Och vad händer närmsta tiden efter Nordic Masters? Tänkte spela EBT London nästa vecka. Okej, lycka till med det och lycka till idag. Tack så mycket. Ja, idag så spelar vi ju Stockholm Spring Heads Up Challenge och Dubban vann den. Har du sjunkit in den? Nej, jag svävar på moln. Ja, fantastiskt. Och eftersom du hade sånt flyt så tog du med dig hit och spelade main event. Har du börjat bra? Ja, jag har väl en bit över medel i alla fall. Men det är lite svårt att tända om nu efter en sån urladdning va, som heads-upen där. Så jag ska försöka göra det ändå. Är det ganska tufft bord, inte sant? Ja, jag har väldigt tufft bord faktiskt. Det är ingen sån där, inget värde alls egentligen. Jag är nog sämst. Det är bra. Ja. Och vad gör du då om det är så att du inte går så långt så att du klarar dig genom dag 2 och lördag? Ja, vad imorgon är lördag? Ja, det blir väl Melodifestival och långlördagen samtidigt tror jag. Ja. Med en påse chips. Ja, det låter bra. Ja. Lycka till, Dubban. Vi hoppas du blir kvar. Tack så mycket. Det var allt vi hade att bjuda på för idag, dag 1 av Nordic Masters main event. Vi är tillbaka imorgon såklart med dag 2 och mycket annat. Vi ses då. Hej. We'll be right back.